Hej och välkomna ska ni vara till en fluga. Det är då ni kan höra flugan. Det är jag i alla fall. Jo, ni såg ju på bilden vad som kommer att komma skall. Det här är en Belos Gravely. Den har stått i 15 år skulle jag vilja säga. Den sitter satt fast i motorn. Jag har gjort så att jag gjorde grisblod när den kom hem. Det är 3 månader sedan tror jag. Då gjorde jag grisblod, och det vill säga att jag tar ATF och diesel. Och sen så häller jag ner cylindrarna, det gjorde jag. Den har stått utan stift. Och sen har jag gått här bak och dragit med en skiftnyckel fram och tillbaka. Och då helt plötsligt så började den gå runt. Så att det är väl det enda som är gjort. Det finns alla redskap till den förutom slotterbalk. Annars finns det snöslunga, sopaggregat, plog, 2 olika klippaggregat, ett däck om man säger, en så här, vad heter det, brushhogg som man förr på Amerika. Det är buskaggregat, det kan man kalla så. Jag har personligen aldrig gillat Belos. Jag tycker den här andra Belos-varianten när man går bakom, nej, jag gillar inte den. Och den här gillar jag inte heller på grund av att motorn är under när man sitter. För mig är det helt bakvänt. Men som ni såg också på bilden, den är ju charmig på sitt sätt och den är ju för fin för att gå i ett skrotflak. Den var bortlovad med killen som skulle köpa en, backade ur för att han tyckte det var för mycket jobb och motorn satt ju fast och jag vet ju ingenting om den så att vi får se. Är det så att det är för mycket jobb då skiter vi i det. Men jag vill ändå ta er med på resan. Det jag har sett när jag tittar in är att det inte finns en tändspole. Och då var det faktiskt så att vi fick lite grejer av en kille och då var det en tändspole och en tändkabel med. Inte till den här, men vi kanske kan lyckas få till det. Så nu, mina vänner och ovänner och Brittan, så ska jag plocka ur stolen här och sen ska jag öppna upp där bak och sen ska vi se om vi kan se ner på motorn. Vi ska inte se ner på den fina maskinen, men vi ska se om vi kan kolla vad som händer och vad som sker. Jag har inte ens plockat på strömmen, jag vet ingenting om de här är i skick eller... Ja, jag vet egentligen inte så mycket om den. Men, jo, det jag vet förresten är att den har gått för en kommun uppe i Järna och där har den ju stannat. Och det går rykten om att det är jag kommer inte ihåg det. Tändningsfel tror jag. Och det är ganska troligt i och med att spolen är borta allting. Vi dyker in i Belos Gravely. Var ska den här vara? Här uppe va? Det känns som det ska vara 2 här, men det är det inte. Vi får försöka klara oss med. Det kommer göra jäkligt ont. Ja, det ska nog vara en här till egentligen. Ja. En stol. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Många håller säkert inte med mig, många håller med mig. Men för mig är det här så himla bakvänt så det liknar ingenting. Så han som älskar folkvagnar. Så här ser det då ut. Här ska väl säkert tändspolen sitta. En kabel är där och en kabel är här. Vilken som är vilken? Jo, det vet jag inte. Jag tycker vi drar dit tändspolen. Och sen så ser vi om vi har gnista på den. Har vi gnista på den så är det alltid någonting. Men vi börjar väl med att jag säkert får göra en förgasare. Vänta här nu, är det någon slags EGR-historia här? Aldrig sett. Ja, är det någon olja in överhuvudtaget? Det kan man ju bara titta. Oj, ser ni? Oljan ser ut som ny. Det här borde ha gått. Och kanske den ska ju ha gått till en kommun. Så den ska ju vara ganska välskött. Sägs det, men man vet ju aldrig. Jag tänker att vi ska se dit tändspol, försöka få gnista. Och se om vi kan få den att hoppa till. Bara så vi vet om den går. Jag tror inte den har fara med växellåda och så borde det inte vara. Så att ja, jag söker fram här lite grejer till det här och så monterar vi. Den här hittar jag i sidofacket på traktorn. Det här är ju tändspolen. Plus och minus. Ja, det borde ju vara så då att den här, det är 2. En bilspole blir bara en. Jag vet inte om man kan fula sig och göra någon specialkabel där så att det går till 2, men jag tror det blir ganska mycket överslag. Så kanske jag får beställa en tändspole.
Det här är som att stå i råttfäll här alltså. Det är lite vidrigt måste jag erkänna. Vad gör man inte för filmen? Ja, låter lovande. Vi ser om vi kan lyckas få på ett batteri, va? Och se om vi... Vad har vi? Det här måste ju vara plussen, den röda. Och den här måste ju vara minus. De kallar det, ja det är ju minus där, så det borde det vara. Och den här är ju någon som går till något riktigt här i jösses virvar här. Det är inte så lätt att veta var allt ska vara här. Den är ju vit, den borde ju vara med den vita, tycker inte ni det? Vi får prova sådär väldigt enkelt, för jag har inget schema eller någonting på den här och jag vet inte riktigt heller själv. Det verkar vara jordat, sen går den ner dit och den går fram där och sitter in där. Jag ska lysa lite och se vad jag kan finna. Här, jag tänkte vi måste ju börja så vi vet om vi... Oj, kolla. Ja, den där är ju lite död då. På den här sidan ser vi klart och tydligt att det här är ju plussen. Vi ska se om vi inte kan lyckas att få dit en startbooster här. Jag tänker att den är inte så bra kräm i den här boostern. Men det borde vara så mycket kräm så att den kan i alla fall tända en lampa. Och leran, jorden. Ja, vi borde kunna jorda egentligen var som helst i maskinen. Så vi jordar här på den här fattningen där. Är det någonting som drar? Ingenting verkar dra ström just för tillfället i alla fall. Var det en djursång där nu? Det hände någonting. Vad sa du? Vad är det för någonting som... Det är någonting som är ledset där, men vad kan det vara? Ja, det märker vi. Nu vill vi se här bak. Vad är det vart? Det var en ståltråd som jag gick emot. Jag tänkte nu kommer luckan. Här har vi den där. Den vill vi ha plus på. Så det måste vi mäta. Kolla. Ja, då har vi ju det där klart i alla fall. Jag ska faktiskt lätta huven så ska vi titta under vad det är som låter här. Jag har aldrig lättat huven på den här. Det kanske vi stort innan i och för sig, men jag lättar huven. Ja, den har inte gått igår. Ja. Lite gummidukar. Jaha, det är en elektrisk bränslepump. Den där låter ju inte så fräsch, men... Det där är en elpump till soppan. Ja, då får den gå. Den gör ju ingen skada. Vi har ju ingen soppa ännu. Vi vet inte hur slangar ser ut. Vi ska montera tändspole. Jag tar an in den här lilla provlampan här. Och sen så... Jag provar om den går runt. Det ser ju ni. Det finns ju faktiskt risk för att den sitter fast eller att den blir något tokig i. Nu kan du ju spruta upp diesel ur cylindrarna, så jag kommer bara dutta och köra lite grann. Ja. Jag stod där fram och tog skydd och ändå fick jag i ansiktet som diesel. Och olja och träff och diesel. Fantastiskt trevligt. Men den går ju runt i alla fall. Ska vi se då. Om vi tar plussen.
Jag för mig den ska vara plus in. Och sen att minusen ska vara till brytarna. Och det här kändes inte så mycket så rätt. För de här kablarna räcker inte ens runt. Så typ inte. Det gjorde de. Ska det vara så här? Alltså, det här känns ju väldigt orätt att göra så här. Men ja, det kanske är så här det ska vara. Det här känns inte rätt på något vis. Nu skriker alla gamla Belos-mekaniker där. Det är fel! Nu ska vi se. De har ju varit här och grejat förut. Så vi är ju absolut inte först. Oj, det bara ryker vit ärg här. Så man ska ju veta att det är ju inte... Vi är ju som sagt inte först här. Jag har gnista. Den är inte stark, men jag har gnista. Jag har gnista. Tjalalala. Den hade jag gnista på. Nej, det var det inte. Det var på den. Det var så här. Då tar jag och lägger den här och så tittar jag på den här också. Se om jag har gnista där då. Ni ser något där, va? Nej, där har vi ingen gnista istället. Jo då, hörde ni, när jag håller på där nere med brytaren, jag vet inte om ni kommer kunna se, men brytaren sitter under där i alla fall, bakom den där. Då får jag det att blixtra på. Så jag kommer ta mig tid nu och göra helt rent på brytaren. Jag tycker gnistan är svag, jag tror tändspolen är på gång, eller att vi måste byta den. Men jag gör riktigt ordentligt rent, för det är svårt för mig att ligga där och filma, ni fattar. Så ska vi se om vi får en bättre gnista. Jag försöker att leta gnista helt enkelt. Ja, det tar, men om ni kollar där, jag vet inte om ni kan se det, men ja, faktiskt gnista på båda. Oklart om jag har den här på starten, men om jag har tändningen på med brytaren, då har jag det. Nu monterar jag stifterna, sen ger vi den en hutt. Timing till, kommer den starta. Ska vi se. Jaha, hur är gasen? Där är gasen. Ingen tjåk på den eller? Ja, där är tjåken. Ja. Vi provar lite får vi se. Det är ju fullt med olja in så det kanske inte tänder ändå. Jaha ni pojkar och flickor, gubbar och gummor. Här har vi själva tändenheten till... Tändenhet? Kallas det så? Jag vet inte. Men i alla fall, den här ska ur nu. Jag får ingen gnista. Jo, jag får gnista, men den är väldigt intermittent. Alltså den är, ibland är den jättebra, blå och fin. Och sen håller man på lite med brytaren här och kanske bara trycker på någonting. Då försvinner den helt. Så där håller det på. Och nu tänker jag att nu är det slutlekt med det. Utan nu ska vi se om vi kan gå in i den här. Gå in i den här. Ja, det är inte som man går hem till dem precis. Men vi kan ju prova i alla fall och se om vi kommer så långt så vi kan plocka isär den. För kan vi få isär den här och göra rent allting och dona, ja då kanske vi hittar felet. Det vore ju gött att göra då. Ja, nu är den ännu snabbare Linus än den är vana vid. Men han gör rent brytaren här, det var en loppa på brytaren. Ja, vi får se om det kan göra nytta. Men som sagt, en rejäl rengöring skadar inte. Och det kommer gå åt. Så här köttar jag på så det blir rent och fint. Ja, stort sett så här funkar det. Jag hänger dit den här och så provar vi igen och ser. Den var inte jättejobb att få den. Det var några insektsskruvar här bara. Det är lite trångt men jag sätter dit den, justerar brytaren och så ser vi om det blir någon skillnad. Och är det så där funkar sen då får vi skaffa ett lock eller göra ett lock då. Men där är vi inte än. Så nu ska jag mäcka lite igen där som en mäla i motorrummet. Nu är vi på bänken. Jag har hållit på som rackarns nu med allting. Och nu har jag kopplat en testlampa emellan brytaren och plus. Vad händer när jag kör på startmotorn? Den blinkar så fint så. Så jag börjar tro det är tändspolen som är paj. Så jag tänker att jag ska hänga dit en sån här vanlig spol och får vi se vad som händer. Det funkar säkert inte, men man kan ju testa. Jag har inget att förlora så att säga. Mina vänner, ovänner och Brittan. Nu sitter en spole där.
Nu ska vi se om ni kan se stiftet. Det är... Nu syns det så jag själv ser det. Där. Ni åker över. Håll i er. Ser ni stiftet där? Ja. Ja, där har vi det ju. Mycket slit, men nu är det ordning på det. Tändspolen sitter där. Kan man sätta dit en kabel, 2 kablar på en tändspole? Vad har vi förlorat? Jag måste kolla först om jag har 2, om jag har några tändkablar. Jag tänker inte paja de här. För jag vill bara höra om den fungerar. Och jag suger vidare på det här, men jag funderar på att fulkoppla. Ja, det är ju ingen med pacemaker som ska köra den här maskinen. Men, säg om vill, jag har gnistrat båda stifterna. Jag får se om tändspolen klarar av att stå kvar där, jag hoppas det. Den här kan inte ligga mot grenrör så här. Ja, det får vi lösa framöver. Nu ska ni få åka upp på plåtbritta och sen ska vi se om vi har någon snurr in så vi kan se om man puffar till. Vi åker! Oj! Baksmälla kundan! Varför gör han så? Varför bakskjuter han för? Det kan ju inte vara någonting... Hur ställer man tändningen på den här? Kan man göra det? Där innanför, där vi har nu varit. Där kan vi inte ställa någon tändning. Där kan vi bara ställa öppningstid på bryt. Eller öppningstid kan vi inte heller ställa. Vi kan bara ställa brytargap. Nu har jag gjort hemläxa. Jag har satt ihop allting igen. Jag har också hittat lite kablar här som jag inte vet vad de är till. Där får jag kolla upp. Jag har även läst lite på forum i United States of America. Och då är det så här att de påstår att nej, du kan inte sätta vilken tändspole du vill. För att den har, vilket jag trodde också. För jag satt här och tittade bakom och funderade och tänkte så här, här vet inte jag om ni kan se det, men nej, det kan inte för det är för mörkt. Men det är 0 och så är det 10 grader. Varför skulle man ha det då? Jo, det har man för man har en tändmodul sitter här bakom. Några kablar här. Det är en hel del grejer till tändningen. Men jag vet ju inte om den har fel på de här. Och de här kan inte... Står det på nätet. Man ska inte tro på allt på nätet. Men de här kan inte samarbeta med vilken tändspole som helst. Utan det måste vara en Onan med en viss nummer. Det kommer ju inte jag skaffa. Utan jag kommer ju skaffa någon utbytesgrej. Ja, det här är ju en Onan 12 volt. Hur som haver. Jag ska se om man kan visa er. Nu är det så smutsigt där inne. Men det är faktiskt märkningar där. Och sen nere här går det kablar, 2 stycken där inne. Och sen går de ner och så sitter en tändmodul där under. Och här sitter också någon tändhistoria. Frågan är ju hur mycket pengar det går åt att göra ordning det här. Går det åt för mycket pengar, då kommer jag skita i det just nu. För att den här, jag behöver inte ha den här traktorn. Men jag tycker det är synd att slänga den, skrota den alltså. Och här ska ni få se, ni som funderar hur länge den har stått. Se om vi kan se här nere. Ja, nu fokuserar han inte där, men ni ser rosten i tanken. Hur det ser ut där i. Som sagt, den här har stått ett tag. Skjuter han i avgasrör istället för att skjuta i luftburken? Ja. Han är något speciell. Ja. Där var han ju med. Ja. Det där är batteritorsk, men nu var han ju med. Ja. Vi bryter, vi måste ladda.
Ja, vill man ha en tank egentligen? Det är dyrt att åka med den där. Ja, kanske att den håller tätt. Det hade ju varit bra. Ja. Eller? Ja, vi hade ju bytt om. Vi hade ju slutat för dagen, som jag säger. Men sen fick vi för oss att vi ville prova och Britta var med. Ja. Vad har vi kommit fram till nu då? Helt plötsligt nu, ja, vi har slött nöt 2 batterier off cam. Och det är ju att han går ju nästan igång. Men han är ju sur och det är ju så mycket olja alltså det är inte mycket olja i vevhuset utan det är fruktansvärda mängder olja ovanpå kolvarna och i loppen efter jag har försökt få loss den. Så stifterna slår igen direkt och så baksmällan. Så när vi har gjort rent stifterna och bräckt lin, blåst rent dem, då vill han och sen surar han till sig och så börjar jag puffa i förgasen. Så skulle han vara torr i cylindrarna, torr ska han inte vara, men skulle han vara en någorlunda torrare än vad han är nu, då skulle jag nog... Han vill ju, nu kommer ju röken ragosrör och det funkar ju liksom. För jag har bestämt, nu blir det talk time här men det gör väl inget. Jag har bestämt mig för att om det nu inte är så att jag får igång den här så jag vet, då ger jag upp den. Jag inte ger upp den helt men ett tag för att vi har kollat lite. Köper man delarna på andra sidan pörden så blir det ju 3-4 tusen alla grejer som behövs. Tanken tänkte jag göra någon egen men det går åt en elektrisk bränslepump, det går åt antagligen renoveringssats i förgasaren för det är ju spellaxlarna är ju jätteglappa. Det går åt tändspole, egentligen alla tänddelar tror jag, även de innanför svänghjulet där. För att, och vi vet ju inte om man laddar, vi vet ju inte om hydraulen går, vi vet ju inte om växellåda fungerar. Vi vet ju egentligen inte riktigt varför den är ställd, det sägs ju tändfel. Men det är ju, det är svårt att fråga en bortgången man liksom. Precis. Så att då har vi sagt att då ställer vi undan den för att jag har kollat idag och när vi filmar det här så står det ungefär 8-10 000 fullt fungerande men utan tillbehör då. På Facebook Marketplace och på Blocket och på Klara Vikor för 12 liksom. Så att jag har ju alla tillbehör du kan tänka dig förutom slott och balk så att det är ju därav skulle jag vilja ha igång den men jag tror nog mer att vi har ingen brådska gången. Nej, det har vi inte. Nej. Och nu var ju du sugen på en sån där som man går med också. Jag berättar nog det i början på filmen. Ja, så att det är ju inget för mig. Eller ja, det kanske just det är egentligen. Så att vi får se vad det blir. Vi pausar lite nu och sen så får vi återkoppla och avsluta filmen om vi har fått igång den eller inte. Det får vi se. Men annars så blir det en paus på projektet. Det här vart ju en spontan film. Det här vart ju också nu mycket snack om att vi ska pausa och jag ska ge upp. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Jag kan inte kosta på 4-5 tusen på en sak som jag inte har någon aning om den fungerar. Men av att döma och titta på den så får man i liv i motorn så är det ju en fin traktor om den funkar. Absolut. Men den kan ju inte ha gått så mycket för mestadels har den nog stått. Ja, precis. Så är det. Så att katt. Nu är ni välkomna till ännu en dag med nötande. Det här är en ny dag och jag kommer nämna nu att jag har valt medvetet att inte mäta kompressionen. För min komprovare blir full med olja och då går den sönder och det har jag varit med om så många gånger. Därav så mäter jag inte kompressionen. Men vi ger en sista chans. Och där gav jag upp. Ja, jag måste läsa på mer om de här. Men den borde ju... Han bakskjuter och grejer och har så... Man kan väl få den och se ventilen på den här. Ja, nu när jag redigerar ser jag att jag berättar ju inte vad jag tänker här. Och det jag tänker är att det är ju säkert en ventil i och med att han bakpuffar som står helt öppen. Men tiden är slut, orken är slut, rösten är slut. Så jag väljer att pausa det här nu och ställa undan den här. Vi kommer tillbaka till den. Var så säkra. Det är insug, avgas, måste bort. Det är som jag sa från början, jag aldrig gillar de här riktigt för det är en ganska omvänd motor. Jag har fått för mig att det är en ganska bra kvalitet på den. Ska det vara tändfel? Jag tvivlar. Det blir ju, hur jag än gör nu så blir det ju fullt med olja på stifterna. Och jag tror ju att det är det som gör att det blir tokigt mycket av det. Och det kan jag inte lösa om inte en tid. Jo, man kan skruva isär den i molekyl och göra rent allting igen. Men ja, vi får se det här som en film. För nu måste jag faktiskt, nu har det här dragit ut 3 dagar längre än vad jag tänkt. Så nu måste jag ställa undan den här, bara så jag vill eller ej. Ja, jag ger inte upp hoppet, det är absolut inte. Men jag kommer titta mig runt efter delar. Jag kommer kanske beställa från andra sidan pörden och se. För att köpa i Sverige, nej.
Det går inte, det blir för dyrt i slutändan. Den blir jättedyr. Och det är inga stora pengar i de här så den får faktiskt ställa till sig. Vi har gått igenom den, vi har tittat vad det är. Och med det sagt så ska inte jag mala mer, för jag kommer ju inte ihåg vad jag sa för några dagar sedan vi började. Men nu ska både jag, min röst och startmotorn få vila. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Ja, vi får ta vid den här en annan film. Vi hörs och syns hörni. Ha det bra, hej då!